Forsberg, ni vinner första hemmaträningsmatchen här i Löv idag, 4-1. Vad tar du med dig? Ja, men vi kan väl ta med oss att jag tycker insatsen är god. Prestationen är i mångt och mycket bra från våran sida. Och jag tycker vi gör mycket som vi ska göra på banan. Vi försöker åka så mycket skisk och sätta press och vinna mycket andra puckar och tävla i de olika zonerna på ett bra sätt. Och sen så passningsspelet går ner sig emellanåt, speciellt när vi har haft powerplay, så tycker jag vi tappar lite fokus där och har lite för dåligt passningsspel för att få den här farten i spelet som vi önskar. Va? Men jag tycker ändå det finns mycket att ta med sig. Vi är lite starkare än heller ikväll i alla tre perioderna. Va? Och lite ryckig match också med mycket powerplay och boxplay. Men det vi kan ta med oss med är att även fast det står 1-1 i början på tredje så driver vi matchen. Vi driver matchen så att vi försöker spela den hockey vi vill komma åt. Sen har vi ju såklart inte kommit åt allt och kommer kanske inte ha gjort det i april heller. Va? Men vi vill ju liksom stå för någonting, va? Och det tycker jag vi provar med i stort sett i stora delar av matchen. Sen är det svårt att bli så när man är... Vi var väl bättre i alla tre perioderna kan man säga. Va? Och hur Härlöv står sig, men det vi kan säga är att vi hade ett hårdare motstånd i helgen när vi mötte allsvenska lag. Va? Och mynt har två sidor, vi är ganska pigga ikväll, va? Och ställer dem i tidsnöd ofta. Va? Och om de hade en sämre kväll eller inte i det avseendet, det vet jag inte. Va? Men om vi tittar på våran match så är det mycket gott att ta med sig, och sen har vi fortfarande såklart saker som vi måste jobba med. Ja, finns det något som du inte är så nöjd med, eller? Nej, men just det här att vi går ner och ser passningsspelet och börjar drälla och ha lite för mycket unforced errors i spelet och emellanåt, va? Och då blir det hackigt. Och sen tycker jag att vi tillåts ju kanske också spela lite glättigt. Alltså, vi måste bli lite mer vassa i mot kassen, och även om vi har en uppsjö målchanser, va? Men vi blir lite runda i spelet, och det kan ju ha att göra med att vi tillåts spela det spelet ikväll, och det kommer vi inte kunna göra i serien. Va? Men killarna fick hålla i pucken lite idag i alla fall och vrida och vända lite och hitta lösningar. Va? Så kreativiteten var ju bra på det sättet. Va? Men kanske lite för runt och lite för glättigt emellanåt. Men vi kom undan med det ikväll. Hur ser fortsättningen ut här nu? Möter vi Kalmar nästa vecka, borta plan på tisdag, och tränar i fram till dess såklart, och sen åker vi ner och möter Kalmar, och det blir en bra värdemätare. Ledig helg eller? Nej, vi tränar på söndag, så att vi tränar söndag, måndag, och så spelar vi tisdag. Och så har vi några träningsdagar fram till dess också som vi ska genomföra. Men Kalmar blir en värdemätare, de har ett bra lag i år och siktar högre än vad de gjorde i fjol, va? Så att... Det blir en bra match. Spelarkritik idag, några du vill lyfta fram? Ja, men jag tycker man ser den här kreativiteten som vi kanske eftersöker lite hos Romforskedjan där bland annat. Va? Och det andra som glimtar till. Jag tycker Hampus Olsson gör en bra match både i spelet med puck och utan puck. Emil Eriksson, pigg. Jag tycker Kevin Karlsson har mycket spel, fina spellösningar. Alla backar står för en habil insats egentligen. Vi har ett ungt backpar, ett tredje backpar idag. Som Melke Bergman som inte har spelat en avlagsmatch som jag tycker gör det bra också idag. Viktor är säker i målet. Så att det finns ju lite att plocka i där också. Va? Men jag tycker ändå laget gör en godkänd insats. Vi tackar för detta och ser fram emot nästa värdemätare mot Kalmar. Ja, tack så mycket.